Klassisk gubbfint. Får ni också med sig bollen till Liri. Liri förlänger djupna mot Harrison. Harrison och Oliver Olsson i borta laget. Harrison vill börja om med Kjell Etig läser där. Bromsens läge. Kjell Etig. Kjell Etig skjuter mål! Oj, vilket fint skott. I powerplay under grundserien så hade Varberg ett fint procentuell utdelning på 51%. Så finns det annat powerplay gör mål på. Här kommer Kongstad och det är mål! Precis när jag pratar om det så gör Mattias Kongstad 2-0 för borta laget. Och Leidig som står och bollar back. Varberg sätter den inte jättehög press just nu. Rönnklint vrider och vänder. Rönnklint skjuter. Och det är mål! Herregud, vilket mål! Framme med bollen för att kunna slå en snabb passning. Det är så avgörande. Han var ju faktiskt orsaken till... Eller orsaken. Han bidrog. Åh, vilket spel och vilket mål! Ursäkta att jag avbryter det. Nej, men det får man göra mål. När det blir sådana där fina mål. Ja, verkligen. Birgersson bakom mål. Det är omhjälpet av Larsson. Larsson upp till Hannes Karlsson som hamnat djupt i en hoppning i planhalva. Berntsson, mycket yta på Berntsson. Berntsson går långt. Berntsson hittar... Åh, vilken passning! Olsson. Stadin igen. Ja, jättefint löst av Stadin i borta laget. Simon Svensson, kapten i Varberg, går in i banan. Passar Olsson. Bra spelat. Och ett fint innebandy mål. Verkligen. Oliver Olsson med bollen till Källeteg i bortalaget. Källeteg vrider in i mitten. Bra från Källeteg. Källeteg igen skjuter precis utanför. Vi jaktar sitt tredje mål. Här har vi Oliver Olsson som skjuter i mål. Oliver Olsson gör 6-1 för bortalaget. Vi har 6 minuter kvar av matchen. Vi vattnar in igen för hemmalaget. Kongstad till Birgersson, Birgersson till Kongstad igen, Kongstad, åh vilket mål! Ja. Det är jättefint gjort utav Hilma Birgersson, Kongstad. Kongblad söker regional, Berntsson sitter i vägen för det här skottet. Och så har vi Kongstad som kommer att rulla in 8-1 för bortalaget. Det är ju Varbergs kväll till 80%. Kanske till och med mer, om jag är riktigt ärlig. Lillon har inte lyckats med där man lyckades. Ja, titta! Ja, roligt för Axel Veresch i alla fall att det är lite symboliskt såklart för siffrorna skull, men...